Så nu så ska vi titta på lite enheter för area och volym och hur vi omvandlar dem. Så för längd så har vi då 1 meter som standardenhet. Och den kan vi då skriva om på ett par olika vis med hjälp av prefix. Så 1 meter kan vi då skriva som 10 decimeter eller 100 centimeter eller 1000 millimeter. Så för varje hopp på varje prefix så gör vi då ett steg på en 10 storleksordning. Så vi går från 1 till 10. Så det gånger 10 emellan. Från 10 till 100. Så det gånger 100 mellan de två. Och från 100 till 1000. Så varje gång vi ändrar så är det gånger 10 emellan. Men det är inte riktigt samma omvandling mellan area eller volymenheter. Så vi ska titta på. Så om vi har en yta här som är 1 meter gånger 1 meter. Så har vi då arean 1 kvadratmeter. Om vi ska omvandla den arean från kvadratmeter till säg kvadratdecimeter. Ja, då blir det lite annorlunda för vi har 1 meter gånger 1 meter. Alltså vi har på den här sidan så har vi 10 decimeter och här har vi 10 decimeter. Så arean är då lika med 10 decimeter gånger 10 decimeter. Så det som var 1 kvadratmeter blir nu 100 kvadratdecimeter. Så då skriver vi in det här som 100 kvadratdecimeter. Om vi sen ska göra om detta till kvadratcentimeter. Ja, då har jag då på den här sidan här har jag då 100 centimeter. Och på den här sidan här har jag också 100 centimeter. Så arean här som är 1 kvadratmeter blir då 100 centimeter gånger 100 centimeter. Som blir då 10 000 kvadratcentimeter. Så 1 kvadratmeter är 100 kvadratdecimeter. Som är då 10 000 kvadratcentimeter. Och då om vi ska göra slutligen i millimeter. Då har jag då 1000 millimeter där och 1000 millimeter på den längden. Så då blir då arean 1000 gånger 1000 som är då 1 miljon kvadratmillimeter. Och då ser vi mellan varje omvandling, mellan varje prefix, så har vi istället för ett hopp på 10 som vi hade här mellan varje, så har vi då ett hopp på 100 här emellan. Vi går från 1 kvadratmeter till 100 kvadratdecimeter. På 100 kvadratdecimeter så går det 10 000 kvadratcentimeter. Så då kan vi också säga att på 1 kvadratdecimeter går det 100 kvadratcentimeter. Och på 10 000 kvadratcentimeter går det 1 miljon. Så vi tar gånger 100 här emellan varje steg. Istället för gångra med 10 mellan varje steg här uppe på längdskalan. Och för volym så måste vi också göra en liknande omvandling. Men nu är det i 3 dimensioner. Så då den här volymen som är då 1 meter gånger 1 meter gånger 1 meter, alltså 1 kubikmeter, meter uppe till 3.
Om vi ska göra om detta till decimeter. Då blir ju då 10 decimeter på den längden. 10 decimeter på den längden. Och 10 decimeter på den längden. Så den nya volymen blir 10 gånger 10 gånger 10. Som blir då 1000 kubikdecimeter. Så på en kubikmeter så går det 1000 kubikdecimeter. Så vi ser istället för att göra ett hopp på 100 som vi gjorde i 2 dimensioner, så gör vi då ett hopp på 1000 här emellan. Och det kommer bli samma för de andra. För om vi ska ha kubikcentimeter, ja då är 100 centimeter på den längden. 100 centimeter på den längden. Och 100 centimeter på den längden. Så då blir det då volymen för denna 100 gånger 100 gånger 100. Och det är då 1 miljon kubikcentimeter. Och för då kubikmillimeter så kommer det då bli 1000 gånger 1000 gånger 1000. Så det kommer bli 1 miljard kubikmillimeter på 1 kubikmeter. Så vi ser varje sånt här hopp som vi har gjort är då gånger 1000. Så om vi ska ändra längdskala så mellan varje prefix så är det ett hopp på 10. Antingen så gångrar vi med 10 för att få 1 meter till decimeter. Eller så delar vi med 10 för att gå från decimeter till meter. Och för areaskalan, eftersom det är 2 dimensioner upphöjt till 2, så är det då ett hopp på 100 emellan. Och 100 som ni kanske vet är då, det är ju samma som 10 upphöjt till 2 här emellan. Och här så är det ett hopp på 1000 emellan varje. Och 1000 det är samma som 10 upphöjt till 3. Så vi ser vi behåller gånger 10 emellan varje. Bara att om vi har kvadratmeter så tar vi 10 i kvadrat. Har vi kubikmeter så har vi 10 i kubik. Och sen en bra sak att känna till, det är att 1 kubikdecimeter, ja, det är då samma som 1 liter. Och 1 liter kan vi då dela upp också i prefix. Som deciliter. Och då till centiliter. Och då sen till milliliter. Så 1 kubikdecimeter är samma som 1 liter. Så på en sån här kubikmeter så går det ju då 1000 kubikdecimeter. Så på 1 kubikmeter går det alltså då 1000 liter.